När du hör Sigtuna, vad tänker du på då? Det första jag tänker på när jag hör Sigtuna är Sigtuna krog. Det är en jättegullig stad. En gammal bystad. I think of a very special place. Jag tänker att det är väldigt mysigt och trevligt. När jag tänker på Sigtuna så tänker jag på SSHL. Ja, när jag tänker på Sigtuna tänker jag på avkoppling. Det är en mysig känsla här. Jag tycker att Sigtuna för mig det är som en stor stad i en liten stad. Ja, en stad. Idyll. Charmigt. När folk tänker på Sigtuna tänker man gärna på Stora gatan, Rådhuset eller varför inte julmarknaderna och Mälaren. Men faktum är att Sigtuna av idag är så mycket mer. Destinationen Sigtuna består av Arlanda, Märsta, Rosersberg och själva Sigtuna stad. Vi bad kommunstyrelsens ordförande, Anders Johansson, att dela med sig av några av sina tankar. Under senare år har Sigtuna växt enormt mycket. Vi har kunnat välkomna många nya företag till vår kommun. Men vi har också byggt många nya bostäder. Och det gör att vi också har blivit många fler invånare. Och det roliga är att det bara är början. Kicki Björklund, vd på Sigtuna Hem, det största bostadsbolaget som idag står värd för över 4 000 bostäder. Sigtuna är en unik och attraktiv destination där människor vill bo och leva. Därför expanderar vi och bygger nu 600 nya hem de kommande 2 åren. Det gör oss till den destination i Sverige som bygger mest. Henrik Kjellve, oppositionsråd. Sigtuna är en unik destination med fantastiska möjligheter. Inte minst på grund av de goda kommunikationerna med E4, med järnvägen och med Arlanda. Kerstin Lindberg Göransson är flygplatsdirektör på Stockholm Arlanda Airport. Sveriges och Sigtunas största och främsta flygplats. Sigtuna är en väldigt viktig partner för oss på flygplatsen. Dels för att vi har vår verksamhet här, men också för att utveckla vårt Airport City-koncept där Sigtuna är en viktig partner. Jag är också jättestolt över det samarbete vi har mellan flygplats och vår hemmakommun. Det är någonting som man är väldigt avundsjuka på ute i världen. Så Sigtuna förändras. Det är inte bara en imponerande turistdestination utan också en viktig plats för näringslivsutveckling. Per Tåb, vd för Gelba Fastigheter, styrelseordförande i fastighetsutvecklingsbolaget Arlanda Stad Holding och drivande i stora utvecklingsprojekt runt Sigtuna och Arlanda flygplats. Bara under de senaste 5 åren har det skapats närmare 5000 nya arbetstillfällen i Stockholm Airport City. Under de nästkommande 10 åren så räknar vi med att vi ska vara nästan dubbelt så många, det vill säga närmare 50 000 människor här ute. Här på Steninge bidrar vi genom att vi kommer att bygga ungefär 500 nya bostäder som vi räknar med kommer att vara klara inom något år. Allt det här hade inte varit möjligt utan den samverkan som finns mellan politiker, tjänstemän, myndigheter, flygplatsen och alla företagare som finns i Sigtuna. Vi har en speciell Sigtuna-anda här. Men vad betyder all denna utveckling för Sigtuna och för hur destinationen ska presentera sig för omvärlden? Igen, Camilla Sedendal från Sigtuna Turism. Och det här betyder att vi har fått lov att tänka om vad det gäller marknadsföring och hela vårt varumärke och vad det står för. Sigtuna vänder sig till Julian Stubbs, internationell varumärkesexpert, ansvarig för bland annat Stockholms nya varumärke och positionering som the capital of Scandinavia. Sigtuna has done a great job of marketing itself up until the present, but purely from the tourism point of view and really looking at the heritage of the place. We have to broaden that approach for the whole destination and look at the future as well. Sigtuna är Sveriges första stad och här präglade Olof Skötkonung Sveriges första mynt. Och det var ordet först som gav oss en utgångspunkt i arbetet med att ta fram en ny identitet. It wasn't just about focusing on Sigtuna from its historical aspect as being the first town. It was actually about taking that word first and really focusing on that. And then creating an appropriate identity that got that idea across.
We think with the new Sigtuna brand, we've created something really special, but importantly, something appropriate as well. Vi känner stolthet över Sigtuna och att få vara med och utveckla en spännande destination. Vi som bor och verkar i Sigtuna, vi vet hur fantastisk plats det här är. Det vill vi låta fler få reda på. Vi vill välkomna ännu fler hit. Därför bygger vi ett gemensamt varumärke, Destination Sigtuna. Ett omfattande arbete har lagts ner för att samla tankar och idéer ifrån många av våra partners. Och vi känner att tillsammans har vi skapat något unikt. Sigtuna, where Sweden begins.